Prissättning. Nu ska vi gå in på prissättning och ge dig lite tips på hur du kan tänka när du ska sätta pris på din produkt eller tjänst. Så, hur sätter du rätt pris? Vi ska titta på prissättning utifrån 2 perspektiv. Dels utifrån vilka kostnader som ska täckas, dels andra faktorer som du behöver väga in. Så vad har vi för kostnader som ska täckas? Du kommer att ha fasta och rörliga kostnader och ska ge utrymme för vinst. Vilka är då de andra faktorerna? Den första frågan du behöver ställa dig är: vad är kunden villig att betala? Här får du testa dig fram till rätt prisnivå. Därefter så får du titta på vad konkurrerande lösningar kostar och se vad ett rimligt marknadspris kan vara. Tänk på att ditt pris skapar en viss förväntan hos kunden. Har du ett högt pris behöver du ha ett bra erbjudande, och höjer du priset på grund av höga kostnader så måste du ha ett bättre erbjudande. Sänker du priset behöver du säkerställa att det finns utrymme för löner och kostnadstäckning utan att förlora din lönsamhet. För att få hela bilden klar för dig så behöver du även göra en tidsbudget. Oavsett vilken bransch du jobbar i så krävs det tid för olika sysslor. I en butik ska varor packas upp, lokalen städas och inköp ska ske. För en konsultverksamhet tar försäljning mycket tid, så glöm inte att ha med säljbar tid i din budget. Den här bilden visar olika typer av aktiviteter som tar tid och som du kan behöva hantera i din planering. Det är allt från säljtid, administration, nätverksaktiviteter, transport och sjuktid. Och det viktigaste: glöm inte att ta med din egen tid när du beräknar dina kostnader. Det finns olika sätt att ta betalt för din tid, och här ska vi visa några exempel. Ett vanligt sätt är timdebitering, som innebär att du tar betalt för varje timme. Ett projektpris är ett fast pris på en tjänst som ska levereras. I en timbank så avropar kunden timmar när det behövs inom ett visst tidsintervall. Man kan också sätta pris på ett visst ansvarstagande. Och ett sista sätt är abonnemangsformen, som blir allt vanligare idag, där du betalar till exempel ett månadspris för att nyttja en viss tjänst. Vilken prisfilosofi ska du använda? Det finns olika sätt såklart. Du kan sätta pris efter den nivå konkurrenterna har. Du kan också sätta pris så att du täcker dina kostnader, eller så kan du försöka komma fram till hur mycket kunderna faktiskt är beredda att betala för din produkt eller tjänst. Det vill säga hur de värderar ditt erbjudande. Det bästa förstås är om du har något som särskiljer sig från andra, så att du inte bara konkurrerar med priset. Väljer man att sätta ett lågt pris så ska man i alla fall veta vad man gör och vilka konsekvenser det får för verksamheten. Räkneexemplet här ska illustrera vad som händer om man sänker priset vid varuhandel. Sänker du priset med 10% måste du öka antalet sålda varor med 50%. Det är alltså 50% mer arbete. Vad vill vi ha sagt med det här? Jo, att bruttovinstmarginalen är viktig att hålla koll på. Hur tänker du kring prissättning?